Passar din personlighet och liksom hälla över med blod och painta med att ha grishuvud, för man kommer i en viss sinnesstämning. För att vi räknar inte våra konserter som bara en konsert, utan vi räknar det som en ritual till Satan, en hyllning till Satan. Emperor Magus Caligula är sångare i black metal bandet Dark Funeral. Den här kvällen spelar de för 250 personer. Det är tveksamt om alla de vet om att det i själva verket är en ritual till Satan de tittar på, och inte bara en konsert. Men för Magus råder det ingen tvekan. Den svaga mänskligheten är utplånad, och Satan regerar jorden för evigt. Detta är tiden då reglar för evigt dör. Religious religious! Vi är hemma hos Magus, sångaren i black metal bandet Dark Funeral. Han lever tillsammans med Ishtar och de är 22 respektive 21 år gamla. Har en ettårig son och ett andra barn är på väg när som helst. Magus och Ishtar är deras magiska namn. De vill inte använda sina vanliga. Och inte heller synas i bild med tanke på sitt barn och av rädsla för att bli igenkända och påhoppade på stan. Eftersom de har den religion som de har. Ishtar och Magus är båda satanister. Onda kraften behöver man för att man ska kunna klara sig själv. Jag känner det som att det är ett behov utav mitt liv. Liksom, att jag måste känna ondska hela tiden nästan. Så att då tycker jag det är bra att man hamnar i en rätt sinnesstämning om man skär sig själv eller bränner sig. Eller. Att skära sig själv, vad betyder det just då? Om det ger en... Man kan offra sitt eget blod till Satan då. Kan man antingen skära sig själv eller bränna sig själv. Man måste offra någonting. Varför det? För att det är väldigt viktigt, för att då ger du någonting för att få någonting tillbaka. Du måste ge något eget för att få någonting tillbaka. Varför måste det vara blod? För att det är det mest kraftfulla du kan ge dig själv. Om du inte vill ge ditt eget liv måste du ge ditt eget blod. Och vad får man tillbaka? Ja, det beror på vad man ber om då. Det kan vara olika grejer. Man kan göra ritualer för att få kanske bättre ekonomiskt. Eller om man vill bli kraftfull, mäktigare som person då. Och starkare kraft. Vilken typ av kraft? Ond kraft. Ond kraft? Mm. Varför vill man ha en ond kraft för att klara sig? Är det inte tillräckligt mycket som är jävligt ändå, utan att man ska behöva göra det ännu väl? Det jag får ut, om man säger, utav ondskans kraft i mig själv, det är att jag tror på mig själv. Jag behöver inte ha någon annan. Jag behöver inte bry mig om någon annan än mig själv och de jag tycker om. Liksom. Och sen känner jag mig... Ja, överlägsen mot andra människor. För att jag vet att jag har då ondskan som står på min sida hela tiden. Så att jag behöver inte vara speciellt rädd för någonting. Motsatsen till ondska då, godhet? För mig finns det ingen godhet. Det finns omtanke. Men det är ingen godhet. Det finns inte i min värld. Jag kan inte vara god mot någon person då. När du bjöd mig på kaffe var det ju god och snäll, eller? Ja, men det är väl en omtanke. Det betyder väl inte att vara god.